Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Om jag låter lite rolig så är det helt enkelt för att jag har varit så sjuk och det sitter lite kvar i näsområdet. Idag hade jag tänkt att vi skulle prata om någonting som ni brukar tycka är superkul, och det är nämligen smink som jag ångrar att jag har köpt. Och det är inte så ofta som jag försöker göra negativa videor, men det här är helt klart en sån. Och jag vill också säga det att bara för att de här sakerna inte funkade för mig så betyder det inte nödvändigtvis att de inte kommer funka för dig. Så om du tycker om de här, don't be mad at me, these are just my opinions. Men jag tänker helt enkelt att vi hoppar in. Och det första är faktiskt någonting som jag vill prata om ett tag. Det är faktiskt Jaclyn Hill The Vault. Det här är, för er som inte vet det, en collab med Morphe och Jaclyn Hill, youtubern, med 4 stycken paletter som hon släppte ungefär vid den här tiden förra året, tror jag. Och det var jättemycket drama med de här när de släpptes. Folk fick dåliga, de var konstiga, pressade, jag vet inte. Det var någonting väldigt, väldigt konstigt med dem. Jag spelade in en full video förra året. Jag redigerade den och gjorde allting och lade aldrig upp den. För att det var så mycket drama med The Vault. Jag tyckte jättemycket om det när jag använde det. Till skillnad mot många andra så är det inget fel på mitt Vault. Jag tycker att skuggorna är likadana som resten av Morphe skuggor. Jag har använt de här paletterna en hel del, typ första månaden. När jag fick de här, eller när jag köpte de här, så läste jag till makeupartist. Jag använde de här inte när jag makeupade andra, men väldigt mycket under den perioden. Men jag har inte använt dem på, jag vet inte hur länge. Alltså, jag har inte rört det här valtet på minst ett halvår, antagligen inte ens i år. Antagligen inte ens sen vi flyttade hem ifrån Göteborg förra gången. Jag bodde ju i Göteborg då när jag läste makeupartist förra året. Kom hem i slutet av oktober. Eller? I slutet av oktober kom jag hem till Kalmar igen. Jag tror inte att jag använt det sen dess. Jag gillar färgerna och allting. Men ärligt talat, efter all drama som har varit med Jaclyn och sådär, jag bara känner att jag är så jävla över det just nu. Jag älskar hennes originalpalett. Det är en av mina absoluta favoritpaletter, alltså ever. Men valtet, jag ångrar att jag la mina pengar på det. Jag är glad att jag inte gjorde någon video om det. Och så kommer jag göra mig av med det? Absolut inte. Jag kommer ha det kvar. Jag har en softspot för Jaclyn ändå. Jag tycker att all drama som har hänt är skittråkigt. Verkligen. Men det är ett fint valt. Jag kanske borde whip it out lite mer, men det var inte jättebilligt och jag ångrar att jag köpte det. Det gjorde jag faktiskt. Jag hade kunnat köpa så mycket roligare grejer som släpptes vid den här tiden förra året. En annan grej som är en kultprodukt och som jag har använt i jättemånga år, som jag nyligen köpte om och bara kände, vad är det här? Det här är Makeup Stores Duo Shading i färgen Smog. Så det här är alltså Smog, som är deras en av deras bästsäljande produkter, och en highlighter som ska matcha. För det första är highlighten asful. Alltså den syns typ inte. Den är pudrig, den är inte speciellt intensiv. Den blir inte fint på mitt ansikte, jag vet inte vad jag gör för fel. Jag får inte till highlighten. Och alltså, när jag var ung och vi gick på gymnasiet, lalala, när inte jag sminkade så mycket, då vet jag fortfarande att alla i hela universum pratade om Smog. It was the shit back then. Och jag vet att det här är en jättepopulär contour. Det tyckte jag också när jag började med smink. Jag ska swatcha den lite här så ni får se vad det är. Det är en väldigt bra contourfärg, men inte för mig. Alltså jag förstår inte riktigt. Jag rekommenderar aldrig den här längre till människor som är lika ljusa som mig. En färg som Nougat ifrån Anastasia Beverly Hills, tänkte jag säga, nej. Färg som Nougat ifrån färg är betydligt bättre än det här, för den här blir smutsig på mig. Och på, är man lika ljus som mig så kommer den att bli smutsig. Så jag rekommenderar inte den här. Plus att jag tycker att Makeup Store är fruktansvärt. Har inte de gått upp i pris? Jag köpte den här för ganska många hundralappar. Och jag kommer säkert använda den, det är alltså så, men highlighten är inte fin, Smog funkar inte alls lika bra. Jag förstår att den här var populär, den är formulan på Makeup Stores skuggor är jättefin tycker jag, men färgen, det var innan vi hade bättre alternativ tycker jag. Så att jag tycker inte att det här är ett fint alternativ längre. Däremot så gillar jag verkligen att de har bytt ut förpackningarna till de här. Jag gillar Makeup Store som ett märke, även om jag känner mig lite efter i deras släpp nu för tiden. Men nej,
Nej, jag ångrar det jättemycket. Jag har använt den typ en gång, om ens det. Jo, highlighten har jag testat några gånger och försökt att få till. Jag vill ha en sån här highlight. Det får man inte, kan jag bara säga. Okej, valt ett makeup store. Vi kör på en foundation. För det första, alltså färgen, på helvete. Det här är LA Girl Pro Coverage HD Long Wear Illuminating Foundation. Alltså, för det första bränner den här på min hud. Alltså den är inte skön. Om jag råkar få den i ögonen så dör jag inombords. Färgen, det här är alltså fair, vill jag bara säga nu då. Alltså fair. Notera att jag är solbränd nu. Hur är, i vilket universum som helst, hur är det här fair? Och inte nog med att det här är fair. Det här är, enligt dem, den ljusaste som behövs. Det finns inga ljusare, de har inga planer att släppa några ljusare. Den luktar pissrotta. Nu kanske min också är lite gammal, ärligt talat. Jag har haft den ett bra tag, men alltså, ser ni vad mörk den här är? Jag tror inte ens att ni ser det ordentligt på kameran. Men den här är så mörk. Den sitter inte fint på ansiktet, den sitter inte fint länge på ansiktet. Alltså, den ramlar av, den glider av, den flyttar sig. Jag tycker verkligen inte om den här. Jag vet att det är jättemånga människor som älskar den här. Jag är inte en av dem. Alltså, det här är en utav de värsta foundationen som jag har testat, ärligt talat. Alltså, jag säger det ganska, alltså inte ofta om saker, men när jag inte gillar dem så brukar jag dra det kortet. Men ärligt talat, jag vet inte ens på vem det här skulle funka. Jag vet att några av mina vänner gillar det här, men alltså, jag förstår inte. Jag förstår inte, och jag förstår inte, vem döper det där till färg? Det där är typ en light medium typ kanske. Alltså det där kanske ska vara den mörkaste färgen på en light-skala. Innan det går över till medium liksom. Inte ens när jag har två lager brun utan sol på mig, så är den bra. Två lager. Och jag är solbränd nu, ni såg hur mörk den var. Alltså, jag förstår inte. Det här är face stick ifrån H&M Beauty. Oh my. Den här köpte jag i januari, när jag var i Stockholm. Eller var det i februari? Nej, januari, när jag var i Stockholm. Och alltså det här är, jag ska bara swatcha lite. Jag tror till och med att man ser det, eller jag ser det direkt på handen. Det här är en av de kakigaste och fulaste jävla foundation som jag någonsin har varit med om. Förutom det så försöker den typ att vara matt, fast den är så jävla oljig. Alltså det går inte att beskriva vilken värdelös foundation. Jag har pratat lite om det här face-sticket, fast contour-sticket då, som jag köpte samtidigt. Amazing, funkar jättebra som contour. Men som en foundation, oh my god, oh my god. Alltså, wow. H&M Beauty gör svin mycket bra smink. Verkligen, wow vad de är grymma. Inte direkt. Alltså, wow, vad sämst. Kan inte beskriva med ord hur dålig den här är. Jag gjorde en video efter halva dagen när jag körde ett sånt där check-in test. Jag bara, aldrig i mitt jävla liv att jag pratar om den här. Aldrig i mitt jävla liv att den här foundationen ska få uppmärksamhet på min kanal ens. Så den scrappade jag direkt, alltså no way. Aldrig i livet. Så det här är en på riktigt, en av de sämsta, absolut den sämsta stick foundationen jag någonsin har testat. Och en av de absolut sämsta foundationen som jag har testat. Alltså wow. Vad värdelöst. Wow. Vad värdelöst. Vi kör en liten palett. Det här är en metallic eyeshadow och liner palett ifrån Viva La Diva. Nu ska vi se här. Det här är alltså jag sparade den här i min declutter och jag vet inte varför jag gjorde det. Färgerna i den i sig är jättefina, men alltså det här är de smuligaste alltså metalliska skuggorna ever. Förutom att man behöver ha borsten ignuggande och verkligen kämpa för att få ut någonting, så måste man också typ trycka fast det på locket. Enda sättet som jag kan få de här att funka riktigt, riktigt fint, det är om jag använder ett glitterglue eller en riktigt kladdig bas och verkligen packar på och inte försöker blända. Det är av den anledningen som jag har den kvar, tror jag, i mitt huvud. För de här gröna är några av de finaste gröna, och de blåa metalliska, alltså färgmässigt, som jag äger. Så himla fint. Är de fina nog?
Alltså, så att de här gröna och blåa är några av de finaste färgerna någonsin. Och är de fina nog att, att jag vill ha dem kvar i kollektionen? Ja! Men det är verkligen, alltså jag rekommenderar inte någon den här. Alltså ingen på hela universum rekommenderar det här. Det finns way bättre skuggor för en billig peng. Alltså Revolution, Colourpop. Alltså det finns massa billiga Nyx. Alltså W7 har bättre, Technic har bättre skuggor. Den här är inte en utav Viva La Divas popsäljande produkter direkt, kan jag säga. Not amazing, not at all. Jag har, nu ska vi se här, ett litet puder som jag tror att jag pratat om innan. Och min vän Camilla, Cakeface Cammy på Instagram brukar säga till mig, hur kan jag säga så här om det här bra pudret? Vi köpte dem samtidigt. Det här är Colourpops Translucent No Filter Setting Powder. Jag vet inte varför jag inte rensar ut det. Jag tror att jag fortsätter tänka att, men om de nu älskar dem så mycket, då måste jag också göra det. Jag kommer att älska den. Vi kommer bli bästisar. Nej, det kommer vi inte. Och jag måste lära mig att så kommer det inte bli. Och jag kommer inte rensa ut den nu. Jag ska ge den ett försök till. Jag har inte gett den ett försök på ett litet tag. Men folk älskar den här. Och jag vet inte, jag kanske måste testa med några av de nya concealer som jag har. Som jag inte har testat med den här någon gång. Men alltså, jag förstår inte, hur många gram är den här? Det är ändå 8,5 gram i den här. Jag tänkte trasha den lite för att det är en så liten burk. Men 8,5 gram är ändå helt ok mycket. Alltså så, inte enormt mycket. Typ min Born This Way Too Faced har 17 gram. Det är lite så. Men det var inte det jag skulle jämföra. Men jag tycker inte om den här, Colourpop gör bättre saker. Jag kommer inte tycka om den, jag vet inte varför jag inte rensar ut den. Jag kanske borde skicka den till Camilla så kan hon använda upp den. Det är ändå puder, jag har ändå betalat pengar för den. Men alltså, jag fattar inte. Jag kommer ha kvar den nu ifall jag bestämmer mig för att göra en Colourpop-video i framtiden. Men, it's not the best. Sen kommer den enda saken som jag faktiskt inte har betalat för. Jag har fått den hemskickat, men det är stor chans att hade jag inte fått det hemskickat så hade jag med stor chans köpt det själv. Och om ni såg min Make the Make video här på kanalen, det är ett nytt svenskt märke som Skin City distribuerar. Alltså det är gjort för Skin City. Så var jag inte jättenöjd med färger och sådär, ni vet. Men någonting som jag verkligen inte förstår hur någon kan tycka om. Och du vet jag att det är många som tycker om dem. Människor som jag litar väldigt, väldigt mycket på, deras åsikter, säger att de tycker om dem, men jag förstår inte. Det är Make the Makes niacinamid. Jag kan inte uttala det ordet. Niacinamid. Det är alltså en grej. Ja, soft focus primer. Det här är en blurrande och smoothing primer. Och första intrycket av den här var inte bra. Andra intrycket var inte heller bra. Tredje, fjärde, femte foundationen som jag använder den med. Alltså, till och med nu när jag inte har varit speciellt torr, inte speciellt känslig, tänker att jag kanske inte behöver en återfuktande primer. Jag använder trots allt inte det varje dag. Jag har inte det på mig idag till exempel. Men, alltså allt mitt smink bara rann av på konstiga ställen där det inte brukar röra sig. Rougen rann av och pannan och du vet såhär konstiga ställen. Näsan var ju värst, jag hade inget smink på mig efter en kort stund. Så jag förstår verkligen inte hur någon kan gilla det här. Jag är taggad på att testa mer Make the Make, missförstå mig inte. Men jag blev ju väldigt väldigt besviken på deras färgval. Och den här var inte heller så bra betyg. Jag gillade inte bronsen, eller i alla fall inte färgen på bronsen. Och jag kände att just nu så vill inte jag lägga pengar på Make the Make just nu i alla fall. Det är synd, jag såg att de hade släppt ett nytt löspuder som jag antar att jag inte kommer få hemskickat då eftersom jag inte har gett några positiva recensioner. Men nej, det här var inte min grej. Rekommenderar inte någonstans. Jag har en concealer idag också. Alltså why? Jag ville älska den här, jag ville älska den här so bad. Och det finns en sak jag älskar den till, det ska jag ta sen, det ska den få. Men det här är faktiskt MAC Studio Fix Concealer. För det första, nej jag vet inte ens vad jag ska säga. För det första så är den väldigt väldigt torr. Den är väldigt väldigt matt. Den är väldigt väldigt
oflyttbar när den sitter på huden, vilket är okej, det är ju bra, den sitter ju där den ska. Jag tycker att den är svår att blända, jag tycker att den är svår att jobba med. Jag har aldrig kunnat använda Studio Fix Foundation för att den ger mig extrema allergiska reaktioner. Det finns en video för väldigt länge sedan på min kanal där jag hade brännskador så här på min kind första gången jag skulle testa Studio Fix Foundationen. Jag har testat en gång till efter det, det blev bara värre. Så det är inte en foundation som jag någonsin kommer kunna testa tyvärr. Men Studio Fix concealern testade jag ändå. Jag var försiktig först, swatchade i armbäck och sånt för att jag inte skulle få en allergisk reaktion igen. Men det är lugnt. Vad det än är som gör mig eller ger mig allergiska reaktioner från foundationen så finns det inte i concealern. Men alltså den här concealern alltså. Den är inte bra. Det är högtäckning, men det är det enda som är bra med den. Den är svår att jobba med. Den ser inte fin på huden. I don't like it. I don't like it at all. Så den här får inga topppoäng från mig. Däremot så finns det en sak jag älskar den till. Och vad kan det vara? Cut creases. Det är en jättebra concealer om man vill skära ut creases eller ha som en, jag kan tänka mig att den är jättebra, jag har inte testat själv, men jag kan tänka mig att den är jättebra som ögonskuggsbas om man då vill använda en concealer och inte en ögonskuggsbas helt enkelt. Och det kan den få, men det är också allt den får. Jag kommer absolut inte köpa om den. Jag kommer säkert, jag har en kvar i min kollektion, jag kommer använda den speciellt till då mina cut creases, men jag kommer inte använda den som concealer för att den är inte, det står att den är smooth wear. Nej. Jag tänkte inte att jag skulle prata om fler negativa saker idag. Jag känner hur mitt humör vacklar på grund av de negativa recensionerna. Jag vet att ni tycker mycket om den här videon. Glöm inte bort att trycka tummen upp innan du går om du vill att jag ska göra fler såna här. Jag gör dem väldigt, väldigt sällan. För det är sällan som jag hatar produkter eller absolut inte rekommenderar dem. Jag ger alltid en ärlig recension, det vet ni om. Men ibland behövs det bara rantas lite. Tack så mycket för att du är här. Glöm inte bort att prenumerera innan du går. Och sen syns vi igen i min nästa video.